Så, nu blir det en Benjamin förklara igen. Nu ska jag förklara till er som inte vet vad hypokondriker betyder. Jag kan ändå förklara, jag ska förklara er vad det betyder hypokondriker, eller hypokondri. Jag ska förklara till er vad det betyder. Jo, det är exakt samma sak som, vad ska man säga, hälsoångest eller vad det heter. Det betyder att man liksom är överdrivet rädd för att bli sjuk. Sen försöker jag titta lite andra håll så att man inte bara tittar rakt in i kameran. Så att man lite, tittar lite här och där och det. Så det är därför, om ni undrar varför jag tittar lite över, lite hit och dit. Så ska jag förklara till er vad hypokondriker betyder. Det är samma sak som hälsoångest, så att du liksom överdrivet rädd för att bli allvarligt sjuk. Till exempel få väldigt hög feber. Och du är liksom väldigt, väldigt orolig för att du får en hög feber som kommer att gå. Eller till exempel att du hittar en knöl, så tänker du det värsta som finns när det gäller knölar. Att man blir väldigt orolig. Man tänker liksom det värsta, sätts ångesten igång då. Så att hypokondri är samma sak som hälsoångest. Om vi ska vara helt noga så är hypokondri exakt samma sak som hälsoångest. Det betyder att du liksom är överdrivet rädd för att drabbas av en allvarlig sjukdom. Till exempel diabetes, om du är jätterädd för diabetes så kan du, det ger en oro i kroppen. Du får till exempel, du kan få hjärtklappning av vara hypokondriker. Du känner så mycket oro så att du får hjärtklappning. Eller att du svettas hela tiden. Känner jag allmänt dålig, kan man känna sig av hälsoångest, att man har oroat sig så mycket tid att man nästan blir dålig. Så att hypokondri är en tuff grej, ska jag säga. Det har jag ju själv. Jag är till exempel rädd för att få det, den sjukdomen som jag börjar få se. Jag kommer inte säga vilket namn det är. Vad sjukdomen heter. För att jag vet att det är jättemånga som är oroliga för den sjukdomen. Och det namnet sig kommer jag inte nämna på kanalen. Det är en liksom allvarlig sjukdom. Och jag vet om vissa som har fått det. Men jag tänker inte säga vilka som har fått det. För det är liksom lite, det privatlivare. Så det kommer inte jag nämna här på min kanal. Förbjudet att nämna. Så att hypokondri är precis samma sak som hälsan. Att du är liksom väldigt, väldigt orolig för din hälsa. Att du ska bli allvarligt sjuk. Och du tänker att nu blir jag allvarligt sjuk. Eller att du är överlag rädd för att bli sjuk överlag. Du är till exempel rädd för att bli förkyld. Och tänker att man tänker att förkylning ska vara farlig. Men så är det inte det. Så det, ja. Men det var lite det jag ville förklara vad hypokondriker betyder. Det betyder att du är överdrivet rädd för att bli sjuk. Så det är kort sagt vad hypokondriker betyder. Så att ja. Ja, då tackar jag för den här Benjamin förklarar. Så säger jag gilla, kommentera och prenumerera. Resa på ringtone, dela. Och som sen alla säger, ha det så bra. Hej.